Battlefield har ju alltid handlat om storskaliga multiplayer-krig. Men vad har DICE kokat ihop för oss den här gången i spelets storyläge? Är det en snabb transportsträcka eller en engagerande resa värd din tid? I Battlefield 6-kampanj axlar vi rollen som agenter från Dagger 1-3, en elitgrupp av marinsoldater. Året är 2027 och vi ska sätta stopp för den privata militära kompaniet Pax Armata, vars slutmål är att omforma den globala makten medan NATO balanserar på gränsen till kollaps. Berättelsen är ambitiös. Den försöker verkligen utforska kostnaden till krig, men den snubblar lite på vägen. Jag tycker dock att det är en bra kampanj i sig, men det är sällan man köper ett FPS-spel just för den där ensamma upplevelsen. Det som bjuds på är dock en väldigt snygg upplevelse. Miljöerna imponerar rejält. DICE har använt Frostbite-motorn till max. Att landa med fallskärm och se solen gå ner över molnen för att sedan hamna mitt i en krigszon är en riktig visuell fest. Det får kampanjen att kännas episk trots att den har brister. Striderna under kampanjen är intensiva och ljuddesignen är som alltid i Battlefield i världsklass. När en stridsvagn dundrar förbi och väggarna rasar, det är magiskt och inget någon annan kommer i närheten av. Användningen av fordon är också en höjdpunkt. Vissa uppdrag låter det köra tanks, andra skjuta ner helikoptrar med RPG, och det är då spelet verkligen når sin topp. Förutom allt detta låser du även upp utseende, calling cards och annat från kampanjen till själva multiplayer-delen. Vilket är den del vi nu ska ta oss en titt på. Battlefield brukar bjuda på de största, mest kaotiska striderna och tekniskt avancerade krigsupplevelserna i ett FPS. Med spellägen som King of the Hill, Domination, Escalation, Breakthrough med flera, komplett med totalt 64 spelare på både Xbox Series-konsolerna såväl som PC och PlayStation 5. Men lever det upp till hypen? I spelläget Conquest är slagfältet uppdelat i flera undersektioner, vilket är ett smart drag av DICE att hantera folk. Här finns både flygplan, helikoptrar och markfordon att ta sig an och dominera striden på slagfältet. Men det kommer med en baksida. Spelets tempo är brutalt och dödsskärmen är din näst bästa vän. För dig som älskar konstant action är det här rena himlen. Men för den som föredrar en mer taktisk, långsam Battlefield-upplevelse kan det här kännas överväldigande väldigt fort. De flesta kartor är både roliga och snygga. Problematiken med de större är dock att det oftast blir intensiva eldstrider samlade kring några få flaggor, vilket lämnar större ytor av kartan ödsliga. Och ibland så spenderar du lite för mycket tid med att bara springa mellan de olika punkterna. Förstörelsen är tillbaka, även om den är mer begränsad än i exempelvis Bad Company 2. Det ändrar kartans layout och tvingar spelare att anpassa sig till en klassisk Battlefield-känsla. Vapnen känns både gedigna och tillfredsställande. Från den tunga känslan i LMGs till det skarpa snäppet i prickskyttegeväret så levererar de en stor verklighetskänsla och tyngd i deras olika ljud. Fordonsstriderna är som alltid hjärtat och DICE har balanserat fordonen ganska väl sedan betan. De är kraftfulla men inte ostoppbara. Vilket tvingar infanteriet att arbeta tillsammans för att ta ut motståndarens och hålla deras egna i liv. Det största skiftet i Battlefield 6 är introduktionen av specialister. Istället för de traditionella klasserna Support, Medic och Assault så har nu alla möjligheten att spela med vilket vapen som helst. Visst skapar det en variation, men det rör också om i lagarbetet.
Nu kan vem som helst springa runt med ett prickskyttegevär och en raketkastare samtidigt som de har en unik gadget. Det suddar ut rollerna och gör att du ser färre spelare som medvetet delar ammunition eller återupplivar sina lagkamrater. Eftersom alla är mer fokuserade på sin egen specialists unika förmåga. Och det här är en ganska smärtsam kompromiss för serien. Multiplayern i Battlefield 6 satsar allt på storlek och skala. Det lyckas leverera en känsla av storskaligt krig som inget annat spel på marknaden kommer i närheten av. När 64 spelare möts på en karta, komplett med hus som går att rasera, ja, då är det oslagbart. Men denna storskalighet har sitt pris. Den nya specialiststrukturen skadar som sagt lagarbetet och det massiva kaoset kan vara avskräckande för nybörjare.